46 bestämt talet x, så att a och b där nu då. Men i mattet 2b, mattet 2b, c vux, 24, 18. Ska vi börja med a? Ska vi vara lite, lite försiktigt där? A. Vi har 4x, upphöjt, äh 4 upphöjt till x. Och sen vi har 1, 2, 3, 4 sticken. 4 upphöjt till 10. Och då har man, Om man har samma bas, då kan man addera den. Alltså 1 där. Så 1 plus 10 blir 11. Sen är svåra. X är 11. Det räcker. Och B. Har vi 3 upphöj till X Ska vi räkna också? 1, 2, 3. Så det är det 3 stycken. 3 upphöj till 5. Och har vi 3 upphöjt till 5 under, när de har den och den är lika så blir de 1. Så har vi bara 3 egentligen, så 3 upphöjt till x. Men jag kan säga att det finns osynlig 1 där, så det måste vara x är lika med 1.